way. The way you turn your back and then you walk away. Shut your mouth and open up. Det är då 76erna som var en väldigt, väldigt duktig årgång. Och det säger jag inte bara för min son Nådde Hansson som var målvakt. Ja, Inger, det är mycket snack om Vallentuna, men fan, är det lågintensiv träning idag eller vad är det? Ja, men det är tidigt på säsongen också, ska du tänka dig. Det är andra veckan vi kör. Jag skojar med det. Du ser väldigt glad ut. Det verkar kul det här. Ja, det är det faktiskt. Det måste jag säga. Det ser ju riktigt bra ut med truppen och stommen snart klar. Så att... ja. Nej, det är riktigt skoj. Ja. Ja, vi har ju gått ut med och gjort så här att det är allättan. Sen om det är rätt eller fel, det är you name it, va. Men ja, men, ja, lite kaxig är vi. Sen får vi se hur långt det räcker. Hej, Anders Hultin heter jag. Ja. Ja. Var kommer du ifrån nu senast? AIK. Ja. Var där under, är det 7 år? Oj. Snart du 7 år. Känner många i den här truppen, va? Ja, det gör jag. Det är ett helt antal som jag har haft under åren här. Både som juniorer och vuxna, eller på att säga. Ja. Så det känns bra. Och de flesta känner jag ju till namn. Så att, nej, känns riktigt inspirerande. Kul. Ja. Men känslan inför den här uppgiften då? Hur tänker du? Spontant så tyckte jag det var intressant. För klubben ska ta nästa steg, har de bestämt sig för. Att de har ju en gammal tradition och den kändes intressant. Och jag är både revanschsugen och väldigt, väldigt nyfiken på om att vi ska kunna ta det här steget. Och det vill jag gärna vara med och bidra. Jag tycker hela klubben känns som är på rätt väg. Känns riktigt kul. Riktigt inspirerande. Mm. Riktigt kul. Något speciellt med upplägget för den här säsongen? Första 3 veckorna så känner vi lite grann på varandra. Det är väldigt mycket folk hela tiden, vilket är jätteroligt. Och sen kommer de efter tester och egentligen bara bli individbaserat. Mm. Och lite lagtänk också givetvis. Men väldigt mycket där. Vi har ju en salig blandning på en del åldrar. En del som är yngre och en del som är lite äldre. Så kommer alltså skilja sig i träning. Ja. Ja, men jag tror att så här tidigt är det nog kanske inte så mycket att be om, så att vi får väl återkomma här, tänker jag, se hur det går för det. Ja. Ja. Jag önskar dig lycka till i alla fall. Tack så mycket. Mm. Hej. Jonka, vilken säsong i ordningen är det här i Vallentuna? Det blir den 6:e nu då. Okej. Okay. Och vad är det allra roligaste med för säsong? Ja, det är det här. Tjena. Hej. Hör du, har du skrivit rita på för Vallentuna? Ja, det blev klart idag faktiskt. Ja, det måste jag säga. Det verkar vara något stort på gång faktiskt. Det ska bli väldigt kul att köra under Anders. Ja, speciella matcher, det var väl mot Huddinge. Det var många bra minnen från de matcherna och det gick ju bra i stort sett alla matcher. Ja. Sista, hur många släppte du in då? Ja, det var ju en nolla.